Hej på er, det är jag som är Emsle och välkomna till min kanal. Idag kör jag lite Lucky Island igen. Jag måste verkligen börja göra det mer regelbundet, för det typ blir att när jag väl sitter och spelar Lucky Island så spelar jag i flera timmar. Nej! Sluta! Appi! Hej på er, det är jag som är Emsle och välkomna till min välkomna till min kanal. Idag kör jag lite Lucky Island igen. Jag måste verkligen bli bättre upp på att köra det här. För det typ blir att... Är det någon här? Nej? Va? Nej? Nej! Okej, jag kan gå ut nu. Jag gör det. Jag kan gå ut i vattnet och dränka mig själv, tänkte jag säga. Men ja, det blir helt enkelt att när jag väl spelar så spelar jag superlänge, flera timmar. Glömmer bort tiden, har superroligt och sen bara wow, nu måste jag skärpa mig. Och sen så börjar jag spela massa annat och sen bara just nu har jag inte spelat Lucky Island på ett tag. Och så är jag här igen att jag inte kommer ihåg man gör någonting typ. Nej, men nu var det faktiskt inte så länge sedan jag spelade, utan jag bara 3 dagar sedan kanske, för jag har varit bortrest nu i några dagar. Oj, nu ska vi se. Så. Nu när en sån här video kommer komma upp, det kommer nog vara lite senare, för jag har några videos på förvar. Det är väldigt skönt faktiskt, så jag slipper så stressa fram videos när jag... Nej, men gud vad det här. När jag inte riktigt har tid, men då har jag några som ligger på lager så att jag inte behöver liksom tänka på att nej, imorgon måste jag ha ut en video. Jag har inte spelat in någonting. Då är det väldigt skönt att ha på lager. Så om ni märker att jag typ säger någonting i någon video och sen typ säger något annat. Alltså som jag pratar helt osammanhängande, konstigt, när jag har berättat en sak. Det kan helt enkelt vara för att jag spelar in... De flesta avsnitt spelar jag in ett bra tag i förväg. Det är liksom när jag... faktiskt shit, det här när jag det här när jag faktiskt kommer på liksom en videoidé som jag verkligen vill få upp med en gång, fall jag känner den här vill jag verkligen lägga upp nu, för jag blev så himla nöjd med den här videon, då lägger jag självklart upp den innan jag lägger upp något annat och sådär. Men jag brukar faktiskt ha ett ganska bra schema på hur jag gör. Nej, ingen jävla blö! Nu ska vi se, vad hade jag här? Shotgun, okej. Okay. Oj. Okej, men du kan väl få ta mig? Ja, men vad tusan var det där? Vart är den då? Där är Ender Pearls! Jag vågar hoppa över här. Så. Jag ser att det står en gubbe här någonstans. Så vi går och... Nej, var just a normal pig. Okej, vi måste äta först. Nej, du hade ju bra armor nu. Dö. Nej, det här kommer inte gå bra. Jag var slain av Pet Ocelot. Oj, vad söt. Liten bebis. En liten bebis. Så där, nu kör vi en sista match här på västern. Och så är det här igen. Det var en trap, såklart. Jag ser inte skillnad på dem. Nej, stenverktyg. Alltså jag hade väl i alla fall kunnat fått jag hade väl i alla fall kunnat fått järnverktyg.
Gud vad det där var högt. Oh, yes, Frostpath Wand. Det här är min absoluta favorit wand. Alltså jag älskar den här. Just det. Oj, nu har jag någonting i min hals igen. Oh, tack! Kolla här, nu gör vi så här. Din. Och så gör vi så, din. Och så gör vi din. Och så gör vi så här. Vi tar... Oh, vi tar de här först ifall det är något dum hål eller så. Och jag hoppas det verkligen går bättre i den här matchen, annars blir jag så himla ledsen och arg. Nej! Men skojar du med mig? Sluta! Får väl... Alltså, nej! Alltså det har blivit... Alltså sluta! Alltså på riktigt! Nu... Nej, stek och brinn ditt leverskinn! Ja, det... Nej, nu blir jag så orolig. Snälla. Craftfast. Men nej. Så, ta den då. Nej, men sluta! Alltså, nej! Igen. Gud, det räcker med ett slag. Vad gött. Nu måste... Vi måste ha mat ju. Nej! Sluta, jag dör ju. Nej! Nej men alltså. Det här är ju inte på riktigt. Det är ju inte på riktigt. Jag blir så arg. Alltså nu ger jag upp. Alltså vad är det för Lucky Island då? Alltså det är ju unlucky idag. Jag har unlucky. Ingenting går ju som jag vill. Nu är vi här uppe i Ghast Sense och det låter som, jag vet inte vad. Nu ger jag upp för den här videon, alltså vilken otur jag har idag. Jag vet inte om jag ska gå och laga mat för mig nu för mitt blodsocker och jag blir så irriterad när jag inte äter. Nej, men nej, alltså det får vara allt för dagens video. Det här var inte... Kommer förmodligen inte alls vara roligt att kolla på när jag bara blir arg. Eller så är det superroligt. Jag vet inte. Åh, jag är så irriterad nu. Men jag hoppas i alla fall att ni tycker om min kanal och det jag gör. Om ni gör det, glöm inte bort att kommentera och prenumerera och gilla den här videon. Så får du ha en superbra dag. Och vi ses i nästa video. Hejdå!